Så vi är igång med höstsäsongen och vi startar med en uddamålsförlust hemma mot J Södra. Hur ser du på matchen idag? Ja, jag tycker det var en riktigt bra fotbollsmatch. Tyvärr hamnade vi i ett underläge på ett misstag, en omställning av J Södra, vi passiva blev vi. Sen tycker jag att vi repar oss efter det. Får lite ett snyggt mål jag i J Södra 2-0. Får jobba lite uppförsbacke, men i andra halvlek så gör vi det riktigt bra, men vi når inte ända fram. Så vi reducerar till 2-1, men det räcker inte till en poäng tyvärr i den här matchen. Men det var en riktigt bra superettan match och bra tempo, högt tempo i 90 minuter. Ja, vår andra halvlek var ju riktigt bra. Vi var ju värda minst en poäng. Ja, det var vi, men ja, det var surt. Något du är speciellt nöjd med från matchen? Att vi kunde ändra matchbilden så från första halvlek till andra halvlek. Kanske möjligtvis att Jönköping också backar hem, men vår inställning och attityd till att förändra matchbilden är jag nöjd med. Hur har sommaruppehållet varit träningsmässigt? Vad har ni fokuserat på? Ja, att försöka komma tillbaka från skador. Tyvärr har vi fortfarande skador och börjar närma oss nu lite mer. Mellqvist är tillbaka och Ahmed är tillbaka, så att de börjar komma tillbaka. Men vi måste först bli ett fullt gäng innan vi kan liksom sätta större press på oss i träning. Nu är det mer att jobba generellt med uthållighet och taktiska med de spelarna vi har. Vilka saknas inför morgondagens match då? Marcus är avstängd. Vi har Peyman och Iglikar. Gjorde illa sitt knä här på U21-matchen, så han har ett uttänt ledband och är borta ett par veckor. Och Marcus har en avstängning imorgon. Vilka alternativ har du där? Ja, vi har ju Jakob kan gå in centralt och vi har Mellqvist som kan spela där. Så vi har några alternativ. Många med mig tror att ni väntar ju på Peyman Eliassis comeback. Hur nära är den? Ja, jag tror att planen är U21-matchen mot Ängelholm. Man ser i träning att det blandar er fortfarande och han vågar inte riktigt gå fullt ut. Han är med i träning, men han är mentalt inte riktigt redo än. Konditionsmässigt och fysiskt sådär så känns det bra, men han är inte riktigt där ännu. I veckan har vi haft ett antal testspelare på plats. Någon som var intressant för oss att gå vidare med? Ja, man var ju duktiga allihopa. Det är väl Isaac forwarden som är mest spännande. Lite orutinerad fortfarande, men han ser spännande ut, så han ska vi titta på nästa vecka. Hur ser du på spelartruppen i övrigt? Kommer vi att försöka få till någon ytterligare spelare innan transfersönstret stängs 11 augusti? Ja, med de här skadorna vi har så är det klart att vi är oroliga givetvis. Men samtidigt måste vi vara lite kyla och se att exempelvis Mellqvist och Ahmed håller här nu. Är det någonting i backlinjen vi ska förstärka? Eller är det någon annan position? Men framförallt så är det centrala positionerna vi har problem. Det är ju både forward och centralt mitt och i backlinjen. Men vi har inte så mycket pengar att röra oss med. Är det någonstans så är det möjligtvis en spelare som vi har råd att ta in. Och då får vi inte förgivra oss i det här läget när vi har så mycket skador. Hur ser du nu på fortsättningen på säsongen? Idag har vi 8:e plats, 5 poäng upp till kvarplats. Hur stora förhoppningar ska vi ha till en toppplacering i år, tycker du? Nej, just nu är det att vi måste komma tillbaka från skador och bli ett friskt gäng och ställa högre krav på träning och konkurrensmoment i träning och i match innan vi kan diskutera någonting. Utan det är det viktigaste just nu. Imorgon, dags för en intressant match. Gais på Gamla Ullevi. Ett motstånd som alltid ger spännande matcher. Mm. Vad kan vi förvänta oss? Ja, precis lika spännande som det var här när vi avgjorde sista minuten. Likadant tror jag det är nu. Det kommer bli tufft och jämnt i Ullevi. Derby är jättekul. Det ska bli jätteroligt. Och som sagt, fortsatt skadeproblem. Vad tror du om laget? Har du laget klart för dig? Nej, det har jag inte riktigt. Utan det får nog vänta till imorgon. Vi får avvakta och se. Okej, Trane, då önskar vi dig och spelarna stort lycka till. Tack. Kind of beautiful, and every night has a state so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle.